samarbete med Pandaj så finns äntligen strumpor på pandaj.se. Det här var en stor hög med skit. Yo! Jag tror transporten är här. Jag tror det äntligen är här. Äntligen så har jag fått min häst. Jag är nämligen på Roblox egna häst ranch och jag ska precis hämta upp min häst som har kommit med hästtransport. Okej, jag fattar. Jag tror faktiskt att Rachel har ställt in min häst i stallet. Jag är så glad att se min häst Morgan. Vadå? Heter hästen Morgan? Morgan. Vilken gullig namn för en häst. Okej, Morgan. Ska vi försöka ta en första ridtur här? Det går lite stappligt här. Men jag vill så gärna... vi får ta det lite lugnt här. Nu springer vi i stallet här. Vi tar det lite lugnt, Morgan. Så är jag. Kan vi? Ja. Äntligen! Alltså, jag har längtat efter att få en egen häst. Och nu är Morgan äntligen här! Jag har så mycket att lära mig. Och jag har så mycket att lära Morgan dessutom också. Gillar ni hästar och gillar ni att rida, får ni gärna skriva det ner i kommentarsfältet. Jag tror vi faktiskt rider in igen. Jag vill inte ha... vad tråkigt att det börjar regna. Nej. Vi springer in i stallet så fort som möjligt. Så tar vi... där kan man se hunger, törst, hygien, allting på hästen. Så vi måste se till att ta hand om Morgan riktigt ordentligt. Nu kan vi... om vi tar... Nej, vänta. Jag vill hoppa av igen. Jag vill inte rida någon mer. Om man vill ta och leda hästen. Så antar att man gör klicka. Nej, jag ska toppa upp här. Så där, nu kan vi faktiskt leda Morgan in till vårat lilla kryp in här. Undrar om vi kanske ska göra så att vi ska försöka ge honom lite gott. Lite gottis. Vi kanske behöver fylla på vatten. Vad gör man det någonstans? Jag har ingen aning om man gör det, men någonstans gör man väl det. Nu ska vi se, Morgan får stå där inne. Titta! Ja, titta! Nu kommer jag ju se ut som en riktig hästtjej. Gud vad coolt, vad roligt. Nu har jag hjälm så nu är jag riktigt förberedd här. Men undrar, var har vi maten någonstans? Här kan vi tydligen tvätta hästarna när de är skitiga. Väldigt viktigt att veta. Men jag har ingen aning var man hittar maten, hallå? Perfekt! Nu, man kan ta lite hö här. Jag behöver ha lite hö så att Morgan kan få någonting att äta. Nu ska vi se om vi kan försöka ge Morgan... Vadå? Har vi noll där? Men vi måste ha hö. Just det, där. Jag vet inte riktigt vad man... titta! Morgan äter höet. Han var nog hungrig i alla fall. Så vi försöker ta hand om Morgan lite till här. Morgan, här! Ät! Så söt! Nu när jag äntligen har hittat... Jag undrar om man kanske behöver fixa en sadel. Det är inte optimalt att rida barbacka, inte alls. Åh nej! Jag tror Morgan är verkligen en liten vilding här. Han bara springer in i någon annans stall. Eller en annans bås. Vi struntar i regnet, vi trotsar i regnet. Och så rider vi runt på den här hästranchen. Och kolla, vad finns det för roligt? Jag ser en glasskiosk! Det är officiellt en glasskiosk. Vi galopperar dit, Morgan. Är det bara jag? Men det känns som att det här går i slow motion. Oj, det var inte meningen att jag skulle komma in med Morgan här, men det går ju bra det också i och för sig. Då ska vi se, vi ska ha någon glass här. Tjena Robin, skulle man kunna få köpa en glass här eller? Jag antar att den ligger, jajamän, den ligger i inventorien. Det här spelet är så himla roligt. Jag har faktiskt spelat Horse Valley förut. Men, oj vilken energi jag fick faktiskt.
Jag har ju spelat det förut, men de har uppgraderat sitt spel riktigt ordentligt och jag tycker det är jättekul. Det ser så himla bra ut nu till skillnad mot vad det var förut när jag spelade för typ 1-2 år sedan eller någonting. Jag ser någonting jag jättegärna vill göra. Jag vill jättegärna hoppa med Morgan. Ja, det kan vi också. Okej, det här hindret var lätt. Jag hoppar. Oh yes. Och vi kör på det här hindret. Jag vet inte riktigt om den här timingen är bra eller inte. Åh, vi är inte riktigt på det där. Okej. Morgan, du får ta det här hindret istället. Ouch. Det såg ut som att vi rev hindret. Det blir något så här rött på sidan när vi inte riktigt klarar hindren här 100%. Vi ska se. Åh, okej. Nu åker vi in i staketet. Jag är inte så himla duktig på det här, det märker jag direkt. Men ni som är proffs som har spelat Horse Valley förut, får ni gärna skriva liksom, hur ska jag göra? Hur ska jag göra för att bli bra? Jag kanske vill köpa fler hästar och tävla med dem. Det finns väl en massa roliga saker man kan göra. Jag märker direkt att jag är jättedålig på att hoppa. Jag river över typ varenda hinder, känns det som. Alltså, det gör jag. Seriöst? Okej. Jag känner mig nöjd här. Jag känner mig nöjd. Morgan, du får stå här tills vidare. Så kommer jag springa och upptäcka andra saker. Alltså wow, kolla in de här hästarna. Det är en friserhäst. Vi har massa för... Kolla den här. Det är som att spela lite... Det är som att spela Star Stable fast i Roblox. Den här Clydesdale. Det vill jag så gärna ha. Snälla, kan inte jag få mata dig bara? Jag vill bara mata dig. Här får du. Här får du gräset. Det verkar som att hon inte är duggsugen på det här. Den kostar 38 000 coins. Jag har ingen aning hur mycket det är, men det är säkert pengar som inte jag har. Jag har bara 1000 coins än. Man kan köpa massa olika hästar här. Och jag lovar, är Morgan här? Eller? Nej, det här kanske inte är min Morgan, jag känner inte igen. Man kan ju köpa massa grejer till hästen, sadlar, i olika färger och grejer. Alltså, nu ska jag faktiskt ge Morgan det han förtjänar. Han har varit duktig, han var ute och hoppade med mig. Han ska få lite gräs, lite färsk gräs. Hej Morgan, här får du. Vill du ha eller? Hej. Morgan? Vill ni se när jag spelar det här spelet mer och uppgraderar mig och köper mer hästar, så får ni gärna skriva det ner i kommentarsfältet. Glöm inte att kika in det här spellistan när jag spelar SSO. Hörrni, ha det bra! Hejdå!